Yeah!
träning hela tiden. I botten, just i bakom, helt tiden. Du har tråkigt till nu eller? Alla om jag helt enkelt är bra, är underlättning. Så tar vi tillbaka. I press, i press, i press! Cool. Yeah.
le tuer. Et là, on va jouer au monde de tuer, guys. Gutté. Vardé, reste marqué, là. Kadar, iletiyorum. Daha muaddan. Bir daha muaddan, iki gol. Bari stop iletiyorum. Kadar, bir daha. Bir gol puan kalerek. İbu, lan! Okay.
på det. Fortsätt!
Karan!
in. Vi står och väntar på ball där. Jag får inte något trött av det inne. Nu upp. Stäng av, stäng av. Kom, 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 kom. Här ja. Gå runt, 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 gå run
Ah, il est mort.
Alfred. David, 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 go in, go in, go in, go in, go in.